det finns väldigt många sånger om tulpaner, om indianer och lamor sjunger ofta peruaner. Om kärlek sjungs det ständigt, men det tycker jag är lite trist. Säg när hörde ni en sång om en hävstång sist? Det här är en sång om en hävstång. Den är inte så lång, men världens första hävstångssång. Ja, det här är en sång om en hävstång. En sång måste göras någon gång av någon. Det finns flera stycken sånger om kaniner. Det finns sånger som handlar om att solen skiner. Om kärlek sjungs det ständigt, men det tycker jag är lite trist. Säg när hörde ni en sång om en hävstång sist? Det här är en sång om en hävstång. Den är inte så lång, men världens första hävstångssång. Vad säger du om kyckling? Ja. Nej, det passar inte alls. Havskräfta. Nej. Åh, vad jag är törstig. Ska vi inte hiva upp lite vatten nu? Ja, det vore gott. Nu kommer den snart. Nu kommer den. Vad lätt det gick. Ja, block och talja gjorde susen. Va? Det ramlade ner. Jag försöker. Sådär. Oj. Det är något med veven. Ja, så fort vi släpper den så åker hinken ner. Vi skulle behöva en broms. Ja, en slags pär. Jag vevar upp den igen så får vi fixa något. Okej. Jaha. Jag ställer hinken här medan vi letar. Va? Men där står den ju. Ja, jag ställer den ju där. Ja, men då så. Då är det ju bara att dricka. Ja, Pax först. Självklart. Damerna först.
Nu är det jag.